Det senaste tillskottet i vår svenska väpnade djurpark är en kissekatt med riktigt klös, ohyggligt bett och pansrad päls. En leopard från Tyskland. Det här ser ut som en hög med skrot, men det är förmodligen den vassaste stridsvagnen i världen. Den blir så tät att den visserligen inte kan simma. Den väger minst 55 ton, men den kan kräla som en kräfta på botten av en 4 meter djup sjö. Den klättrar över diken som är 3 meter breda och kliver över loträta hinder som är 1,3 meter höga. Förr i tiden så sköt man med kulor upp i stridsvagn på mer än 4 kilometers avstånd.